Så kär i Fippan. Vi står här i en så här sakomassa. Ska kolla typ utbildningar och sånt. Typ alla här för att typ läsa och sånt. Så här. Typ böcker. Byxa. Hej. Hej. Vad gör du här? Jag står och informerar om bartenderskolan. Party? Ja, kanske inte bara. Mestadels mycket hårt jobb. Du kan kanske ta en utbildning. Du kommer få plugga en del och lägga ner lite. Det är en 4 veckors utbildning. Plugga? Ja, du måste nog göra det. Vad ska du bli då? Jag funderar på att läsa polishögskolan. Polis? Det är ganska kul. Så här, typ läsa nya kläder. Typ så här, sexy cop, bad cop. Det är en scenariodocka som vi övar på helt enkelt. Vad brukar vi ta kläder och sådär på den? Typ sådär, typ så modekläder och så. The fashion. Det kommer bli bra dockis. Det ordnar sig. Alltså det finns typ så jättemånga utbildningar. Och det är jättesvårt att veta vad man vill ha. Men jag tror det finns jättemycket som är så här, ja, jätteintressant. Så här. Oh my god. Är det inte du som är Kissis pojkvän? Kan inte du hälsa henne typ Asmund? Jag typ älskar henne! Gabriel! Vad sa du? Ska du bli typ sur om det fanns typ såhär tjuvskorna? Ja, det skulle inte vara bra. Ja, det finns det där. Nej. Jajamän! Nej, jag har mycket större bröst än dig. Ja, så är det så. Ja.